Hej och varmt välkomna ska ni vara till denna vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Det är jag som ordförande för Vinnarskolan. Och i några av mina senaste filmer hade jag ju nämnt lite kort att jag hade tänkt prata lite om solljuset. Och varför solljus är så pass bra och stärkande för vår hälsa på många sätt. Och jag hade tänkt gå igenom det första idag. Det finns ju väldigt många skäl till varför vi bör njuta av solljuset så länge det varar här ute nu under den här ljusa, lite varmare årstiden. Och det finns många skäl, men det jag hade tänkt upp idag, det är just det här med D-vitamin eller D3-vitamin som det faktiskt heter. Det finns ju i två former D-vitamin, D2 och D3, men den vi tar upp från solen, eller ja, den som konverteras till D3 i vår hud, eller ja, det börjar i alla fall där. Det är i alla fall den jag hade tänkt prata om lite idag, varför den är så pass viktig. Inte nog med att solljuset ger oss en fin bränna, som ni ser har blivit lite bränd här i ansiktet idag. Jag har varit ute några timmar, njutit av det härliga vädret i härligt umgänge dessutom. Och det är inte bara det att det ser snyggt ut att ha en snygg solbränna. Det ser snyggt, fräscht och hälsosamt ut. Det är faktiskt hälsosamt för oss också. Just för att vi får i oss eller kan bilda det här väldigt viktiga D3-vitaminet. Och det har ju lite namn, alla de här förstadierna till det här vitamin, eller D3 då. Jag ska inte svära på att jag får det här 100% rätt nu, för det är väldigt mycket så här små detaljer. Men så som jag har uppfattat det så absorberas det här ultravioletta ljuset, eller UVB-ljuset som det kallas, in i vår hud. Och UVB-ljus, det kallas det ju för, det är den här medellåga, eller den här ganska låga frekvensen av UV-strålning. Det vill säga UVA, UVB och UVC. Och UVC-B är den här i mellankategorin. Den har ganska kort våglängd, men inte lika kort våglängd som UVC-ljus. Men det har kortare våglängd än UVA-ljus. Så det är därför man måste göra den här distinktionen. Inte bara ultravioletta strål, utan det är ultraviolett B-ljus då. Och det som händer är att den absorberas av din hud. Och huden producerar ju den första förstadiet till D3-vitamin. Nu vet jag inte alls om jag får det här 100% rätt. Men det är det som kallas för kolekalciferol. Och för att kunna bilda det här kolekalciferolet i din hud så behöver du ha tillräckligt med kolesterol i din hud. Så att glöm det här med att kolesterol är jättefarligt och vi inte ska ha någonting av det i vårt blod alls. Det är väldigt viktigt för att du ska kunna alls konvertera det här vackra, fantastiska solljuset till D3-vitamin. Har du låga halter, väldigt låga halter av kolesterol, då bådar det inte lika gott för att då kommer du inte kunna syntetisera det här D3-vitaminet. Så, och vart får man kolesterol ifrån då? Jo, animalisk föda. Ännu ett argument för varför animalisk föda är livsviktigt. Utan det så kan du inte få tillräckligt med kolesterol som då kan hjälpa till i den här konverteringen av eller från då solljus eller UVB-ljuset i din hud till kolekalciferol. Om du inte har tillräckligt med kolesterol i dina hudceller. Så återigen, väldigt viktigt det här med kosten också. Du kan få eller ta upp solljuset optimalt. Det som händer sen när huden har producerat kolekalciferolet är att levern konverterar kolekalciferolet till kalcidiol. Och ja, som sagt, det sker i din lever och det är ännu en av de här mellanstadierna till då det här vitamin eller D3-vitaminet i dess aktiva form som då kommer sen. Och när levern har konverterat det här kolekalciferolet till kalcidiol så om man har njurarna i sin tur kalcidiol till kalcitriol, alltså di 2 tri 3.
Så att det är då njurarna som till sist gör den här sista steget i konverteringskedjan till till kalcitriol. Och det är det här som blir den då aktiva formen av vitamin D3. Men varför är då vitamin D3 så viktigt? Ja, det finns många anledningar till varför vitamin D3 är viktigt. Eller ja, vitamin D överhuvudtaget är livsviktigt. Alltså, har du inte vitamin D3, har du alltså brist på det, en sån så kallad bristsjukdom, så kan du få väldigt mycket problem, minst sagt. Inte minst med synen. Nej, förlåt, det var mer A-vitamin. Men framförallt för växande barn, då behöver vi framförallt A- och D-vitamin. Och fördelen med vitamin D, eller då D3, det är att det stärker benstommen och musklerna. Benstommen behöver ju så att säga ha en god inlagring av kalcium och fosfor för att kunna fungera, likaså musklerna. Och det här upptaget underlättas om du har tillräckliga, om du har bra, goda nivåer av vitamin D3. Så har du lågt D3 kan du inte lagra, eller så ökar ju risken att du får osteoporos, alltså det vill säga benskörhet. Så därför är det väldigt viktigt med D3, det underlättar kalciuminlagringen och gör att det stannar där och inte så att det urlakas. Så att jätteviktigt det här för ben, muskelsammandragningar och tänder. Framförallt, och du får du inte tillräckligt med vitamin D3 via kosten eller solen, vad det nu kan bero på, så är det förödande för din tandhälsa också faktiskt. Och det stärker även ditt immunförsvar. Vi behöver ju de här fettlösliga vitaminerna för immunförsvaret. Vitamin D eller D-vitamin är en sån, eller D3 som den faktiskt heter. Det förbättrar ditt humör. Och det kanske inte är så konstigt egentligen. Har du tillräckligt med D3-vitaminer så kan du syntetisera många av de här hormonerna i din kropp som behövs. Fungerar ditt immunförsvar som det ska så behöver du inte jobba så hårt med att säga slåss mot patogener och andra inkräktare, virus och allt vad det nu är. Så funkar ditt immunförsvar så kan resten av din kropp fungera optimalt också. Och det inkluderar ju även hormonsyntes och annat. Så det påverkar väldigt mycket. Det påverkar ju som sagt även ditt humör. Det här med att ha tillräckliga vitamin eller D3-nivåer då. Förlåt, jag försäger mig lite här. Det är lite lätt att blanda ihop begreppen. Men jag försöker faktiskt hålla det så städat och ordnat som jag kan. Och det reducerar även, eller minskar även inflammationerna i kroppen. Eller inflammationer uppstår ju som ett gensvar på att din kropp är under attack. Och då behöver immunförsvaret arbeta hårdare. Men det som vitamin D3 också gör är att det förbättrar hjärtats kapacitet. Ja, det behövs ju när vitaminet, eller då vitamin D3, för dina muskler, och hjärtat är ju en muskel och den behöver ju kunna fungera bra, minst sagt. Så att det är väl så jag tror att det hänger samman. Och ja, det var väl lite det jag hade att säga om det här med vitamin D3, eller D-vitamin då, som du får genom solen och som då konverteras i din hud till den här då aktiva formen. Därför är det viktigt att vara ute i solen rätt mycket, för att särskilt för oss då som bor här i Norden. Vi har ju solljus väldigt länge under sommaren, även om det inte är lika stark som den i Medelhavet. I och med att solstrålarna faller in lite mer än annan, eller lite, vad ska man säga, lägre vinkel än vad den gör längre söderut. Den kommer lite mer rakt på. Hur som helst, man ska verkligen ta tillfället i akt och använda sig av solljuset nu de här korta månaderna. Och under vintern sen när vi har lite solljus så får man försöka kompensera det genom att äta rikligt med animalisk föda som då innehåller D-vitamin. För du kan som sagt bara få i dig A och D-vitamin genom animalisk föda. Många säger att man kan få det genom morötter också, men beta-karotenet i morötter, det är väldigt svårkonverterat.
Och även för den med optimal hälsa eller optimalt upptag så kan man bara konvertera en liten del av det. Så att förlita er inte på att äta morötter för att få i tillräckligt med A-vitamin. Men som sagt, det här med solen är ju en fantastisk medicin. Den förbättrar även vårt humör också, som jag tidigare sa. Det är kanske inte så konstigt, man blir glad av solen helt enkelt. Kanske inte bara för att allting lever och frodas i naturen då, utan det är ju som sagt många processer som sätts igång i kroppen när du får tillräckligt av D-vitaminet. Många bra, goda processer. Sen så har jag hört olika saker om hur länge man ska sola och varför. Att man ska sluta, ska vistas så mycket ut i solen när man väl börjar bli bränd. Andra säger att ja, det inte är någon fara. Jag tror dock, en sak som jag dock börjar bli mer övertygad om, det är att man inte ska använda solkräm. För att det är väldigt mycket kemikalier i solkräm. Många av dem aktiveras när de kommer i kontakt med solljus och kommit in i huden. Och annars, det är mycket cancerframkallande ämnen i solkräm. Det är också något jag kan ta upp i avsnitt. Alla cancerframkallande ingredienser i solkräm. Och att man inte bör förlita sig på det. Använd det istället av det här måttliga solljuset. Och bränner inte för mycket så ska det inte vara någon större fara. Och inte den som skulle rekommendera att man ska ligga och pressa heller i flera timmar. Men timme eller två, en sån här majdag. Inga problem alls. Sen bör man kanske när solen börjar visa sig i mars någon gång där, när man inte är van, kanske ta och vänja sig successivt vid den. Så att man kan vara ute lite längre utan att bli särskilt bränd, men ändå få i sig alla fördelar som då solljuset är. Det är som sagt rena dundermedicinen, solljus. Så passa på nu när det är soligt, säger jag en gång. För då kan ni få i er tillräckligt av det här livsviktiga vitaminet som faktiskt D3-vitamin är. Du kan bara få det via kosten och solljuset, förutsatt att du har tillräckligt med kolesterol i dina hudceller som kan göra den här konverteringen. Men nu har jag svamlat klart för det här för den här gången. Jag tror att ni kan tycka, ni som lyssnar, att det är väldigt intressant. Det är sånt här innehåll som jag verkar ha uppfattat är det som lyssnarna gillar eller tittarna gillar och vill se mer av. Men tack ska ni ha för att ni kollade slutet på den här filmen. Jag hoppas att jag har lyckats reda ut det här. Jag kan inte garantera det till 100%, men en sak jag är säker på är att solljuset är bra för oss. Och att du kan bilda gott om D3-vitamin i kroppen. Om du bara vistas ut i den och om du äter den föda som gör att konverteringen kan äga rum. Och det är kolesterolrik föda. Tack ska ni ha för att ni kollade till slutet. På återseende om några dagar igen.